Ja, nu står vi här då i kök nummer ett hos David Lundqvist som lägger för fullt då på sin kungskrabba Helleflundra. Tiden vi nu tittar på, det är ju då den tiden som är på väggen i Davids kök. Så det står då 5-25. Det innebär att det är då 5 minuter kvar. Det är den klockan som vi kommer hålla oss till. Ja, och Davids rätt här är sotad helleflundra, smörstekt kungskrabba med chili och ingefära. En fänkålskräm samt misobuljong med purjolök och korianderolja. Det ser fantastiskt ut. Väldigt fin uppläggning, och som vi nämnde tidigare så är det så pass avancerat och så många saker och tillbehör som ska på tallriken, så det tar cirka 10 minuter om inte lite mer för att lägga de här 14 tallrikarna. Hans sotade helleflundra, den är dragen med sanchopeppar och vit soja. Mm. Det ska bli superhäftigt att testa den lite. Asian style här. Ja, det är väldigt härliga smaker från de asiatiska delarna. Sen det skinnet som man lägger på nu, det är friterat helleflundraskinn. Som jag först har rimmat och sen friterat och torkat. Ja, det tillför den här fantastiska krispigheten i maten, och det lyfter ju en sån här rätt väldigt, väldigt mycket. Mm. En annan grej som jag såg att han har i sin rätt är pomelo. Ja. Sweet pomelo, den stora citrusfrukten. Den har jag testat rätt mycket senaste tiden. Väldigt trevligt inslag också. Det är en väldigt krispig smak på den. Sen är man lite nyfiken på att testa de här olika örterna han jobbar med. Salty fingers, sea grapes, sea fennel, bling blossom och jasminblomma. Ja, det är väldigt spännande alla de här grejerna. Man har inte smakat på allt än, men det är som vi har sett tidigare i semifinalen. Det är lite de här örterna, det är blommor, det är lite speciella alger och annat som är